Hej och välkomna, mitt namn är Sven Isling och då ska vi prata om Short Time. En amerikansk actionkomedi från 1990. Filmen handlar om Burt Simpson. Faktiskt. En lite äldre polis som är nära pensionen. Han har bara några dagar kvar, vilket leder honom till att vara extra försiktig. Han har till exempel 2 skottsäkra västar på sig som extra skydd. 2 vests? What are you worried about? Taping? Damn right, 2 vests. You know what they got now? Magnesium tip bullets. Armor piercing bullets, except they don't just penetrate. They penetrate and they explode. Well, what's the difference? If it happens, it happens. Not this week, pal. Vid ett läkarbesök blir han felaktigt diagnoserad med en dödlig sjukdom. As the deprivation becomes more pronounced, the tissue itself begins to deteriorate, literally suffocating from the lack of oxygen. The entire process takes about 2.5 weeks. Detta leder till att Burt bestämmer sig för att dö i tjänsten, så hans familj då kan kamma hem en stor försäkringspeng. Well, 10 years ago when your father died, the insurance company only left us $22,000. We've been living off of that money for the last 10 years. There isn't any money left, Dougie. You won't be able to go to Harvard. There's always community college. Och här har vi filmens första problem. Innan läkarbesöket så pratar han i förbipasserande med en busschaufför som också ska ta prover. Då chauffören är rädd att läkarna ska upptäcka droger i hans system byter han ut proverna mot Burts. Busschauffören syns bara ett par gånger till under filmens gång, trots att vi får veta allt hemskt som ska hända med honom. Att filmen endast följer Burt behöver inte vara ett problem i sig, men man tycker nästan bara synd om busschauffören och vi får aldrig se honom. Och även om man inte tycker synd om honom är det en väldigt konstig kontrast och filmen är väldigt lättsam trots sin mörka premiss. You must have known there was something wrong when he began to go blind. Blind? Jag kan tycka att filmen borde haft båda delarna. Både Burt som tror att han är sjuk, men också visat den som faktiskt är döende. Nu blir det ett mellanting och inget av det funkar särskilt bra. Filmen hade tjänat på att antingen vara mer familjevänlig där ingen riktig form faktiskt finns. Lite som Nakna pistolen eller liknande. How fast is he going? I don't know. Well, how fast are we going? 90. What's he trying to do? Kill himself? Eller så borde den vara extremt mörk och verkligen omfamna sin mörka premiss. En av Burts kollegor är kanske den som faktiskt är döende och vi får följa honom också. Men ingen i filmen förstår varför hans kropp faller sönder. En film perfekt för David Cronenberg. Nu är filmen inte särskilt rolig, inte särskilt spännande och inte särskilt underhållande. Jag kan dock inte tycka att det är dåligt och Dabney Coleman i huvudrollen är duktig på det han gör. Men när det ska vara kul så landar inte skämten och när det ska vara känslosamt så är det nästan komiskt. I used to stand out in the hall and just watch you. And sometimes I would start crying. And when Dougie was being born, I made the nurse let me stand in the doorway so I could hear that you were all right. And when you were taking those drawing classes and you'd come home and throw away some of your pictures, I picked all those pictures out of the garbage and put them in a drawer. Det här är menat att vara en klassisk buddy cop-komedi där Matt Frewer spelar Dabneys partner. Han är en begåvad komiker och säkert en bra skådespelare, men han får inte visa mycket av det här. Det här var dock ganska kul. Där hade vi i princip filmens roligaste scen, vilket nog säger en hel del.
Som skådespelarnörd så är det här annat en perfekt film, då den har en massa av mina gamla favoriter i mer eller mindre små roller. Terry Garr spelar Conans exfru. Sandra Berkley är skurken. Joe Pantoliano är en av hans kollegor. Jay Brasseur är en tv-tittande polis. Barry Corbin är polischef. Och Kai Eric Erickson, känd från tv-serien Scully, som Colemans son, med flera. Som helhet är det en kul idé som inte alls fungerar särskilt bra. Det borde kunnat bli något intressant av det, men nu är det varken roligt eller spännande. Betyget blir en 2.